Välkomna till uppdrag 8 av Red Flag 95-3. Det är alltså bara två tillfällen kvar efter det här. Vårt senaste uppdrag hindrade fienden från att anfalla längs med hela fronten, men de har ändå genomfört en del störande anfall för att hitta svaga punkter. I Europa och i norr går våra offensiver bra, tack vare att fienden väntar sig en stor offensiv här nere i söder, och de har därför mottagit en hel del av fiendens reservmaterial av kategori C. Vi har identifierat två stödjepunkter för fientlig logistik. Ni kommer att anfalla den första av dem idag. Det blir en samlad insats där hela slagstyrkan anfaller valda mål i området. Logistikpunkten består av förråd och en större järnvägsstation. Enfield Flight, ert mål vid järnvägsstationen, är uppställda stridsvagnar. Det är inte nödvändigt att förstöra dem alla, utan det räcker egentligen med om ni bara fäller er last över målet och sen så därmed skadar dem. I ett försök att skynda på avlastningen så har fienden parkerat sina stridsvagnar mycket nära varandra. Men de är antagligen bemannade för att slå till fort. Och således så kan det komma sig att de kan skjuta efter er med kulsprutor. Så fäll last, stick. Kartan här idag visar inte riktigt enda vägen till målområdet, men det visar ungefär hur ni kommer att flyga. Den som lyckas ta sig in över farmen idag, väldigt imponerande, för vi kommer inte vara ens i närheten. Spaningsunderlag för Springfield är att fiendens stridsvagnar är uppställda i rutmönster i plutonvis redo att fraktas iväg. Dodge Flight. Fienden har tagit ett nytt grepp gällande sitt luftvärn. Istället för att placera ut överlappande nät av luftvärnsrobotar försöker de skydda järnvägsknutpunkten med många små pjäser av typ SA-19. Dessa pjäser har både automatkanoner, robotar och inbyggd radar. Dodge Flight kommer gå in i målområdet och nedkämpa så många av dem som möjligt för att öppna en väg för de andra anfallande flygplanen. Och det sägs ju då sig självt att övriga anfallande plan kanske ska vänta lite tills Dodge rapporterar att de har åtminstone avfyrat sina harms. Sen får vi ju se hur mycket de träffar med dem också. Samma sak med Dodge karta där. Målområdet ligger egentligen utanför den här kartan. Springfield. Fienden har fraktat in stora mängder mat och reservmaterial ombord på flera tåg som på grund av förseningar inte har lastats av ännu. Ert mål är att slå ut så många av dessa tåg som möjligt. Då målet är statiskt kommer ni att använda robot 05 på grund av robotens större sprängverkan. Springfields karta var inte uppdaterad, ser jag nu. Men Springfields karta Springfields brytpunkter är uppdaterade och ligger i målområdet. Tågen står på en rangerbar bangård mycket nära varandra, så ni borde inte ha några större problem att få in träffar med era robotar. Cold Flight. Ert mål är att utvärdera GBU-31 JDAM i rollen för strategiska anfall. Ert mål är en serie varuhus som agerar verkstäder åt fiendens stridsvagnar och stridsfordon. Ni måste slå ut dem. Och för det så får ni två stycken GBU-31 JDAM. Och återigen här verkar det som att kartan visar fel på grund av slarv från min sida. Colts spaningsunderlag, de fyra verkstäderna, ligger i rad här. Men det bedöms ändå att ni kommer behöva använda en bomb per verkstad. UC Flight, ni är dagens cap idag. Vi förväntar oss att fienden skickar upp många floggers eller fishbeds. Och vi måste hindra dessa flygplan från att sluta vår attack. UCs karta är lite mer korrekt idag, förutom att de här punkterna inte riktigt stämmer. Ni får ursäkta, jag hade inte så där jättemycket tid att sätta ihop den här briefingen. Men patrullpunkten där, i och med att ni ska försöka spärra av Tonapa, gäller i alla fall fortfarande.
Så inget nytt på den punkten. Radiokanalerna har bifogats till Mother och är förprogrammerade. Era plan ska redan vara programmerade och klara med de här kanalerna. Hotbilden har inte ändrats någonting, utan vi kämpar fortfarande mot material i kategori B och C-förband. Hotbilden, Skyhawks, Tigers, Mirages, Vipers. Det är samma gamla flygplan. Poäng. Alla i Dodge Flight får en poäng om inga SA-19 skjuter ner eget flyg. Alla i UC Flight får en poäng om inga fiendeplan skjuter ner eget flyg. Alla i Cold Flight får en poäng om tre mål träffas. Alla i Springfield Flight får en poäng om tre eller fler olika tåg träffas. Och alla i Enfield får en poäng om mer än tre grupper stridsvagnar skadas eller slås ut. Och alla pilot som överlever uppdraget får en poäng. Regler. Vi tar dem för säkerhets skull. Ni får inte flyga inom containern. Det är ett flygförbudszon och ni får under inga villkor flyga inom området. Federalt brott, FBI, open up, jada, jada, jada. Den här regeln gäller även om ert plan har en nödsituation. Ni får inte flyga lågt över området som kallas farmen på grund av arg bonde. Om ert flygplan bär skarpa vapen får ni enbart taxa på Gulf Rivetments på Nellis. De enda giltiga flygplatserna på kartan är Nellis och Lincoln. Flygstridsledare bestämmer vart ni landar i händelse av nödläge, men då öppnas även alla andra flygplatser upp. Ni får inte fälla era bränsletankar eller annan last. Nedskräpning är ett brott i delstaten Nevada. Ni får inte ändra flygplanens beväpning såvida inte annat anges. Till exempel den här gången får UC Flight välja mellan en eller två bränsletankar. Brott mot dessa regler bestraffas med poängavdrag undantaget regeln om farmen där man tenderar att snarare få en manpad i arslet. Startordning för dagen blir helt enkelt UC och Dodge. Sen så får resten av Strike Package starta allt eftersom de kommer in. Dodge Flight rapporterar in, där klara. Hela redo. Redan klar. Vi rullar. Nellis traffic, call two ship Eagles, taxiing to runway 03 left. Shooter drar på gatan till max läkt om 3, 2, att det ordnar sig så småningom. Jag ser några F-16 där borta och jag tror att vi kan ha en F-1 som kan ha tagit sig förbi, jag vet inte. Jag ser en kondensrimma där som vars jag kan inte identifiera. Vi utgår från, jag är inte upplåst i alla fall så. Nej, min upplåsning slutade. Om ni behöver vika undan, så informera F-16-planen om det bara och vika undan efter behov. Vi behöver kunna rensa området innan jakten. Cold flight, holding waypoint 3, 2. Spring för att passera brytning 2. Shooter bekräftar att han ser både SA-15 och SA-19 på datalänken, men inte på de har inte tänt radar ännu. Kör vi från trean. Vi har ju två mål SA-19 alldeles framför oss här nu, närmast en till vänster och en till höger. Om de tänder så tar jag den högra. Yes, det är bekräftat. Du tar den högra, jag tar den vänstra.
Där, en av dem tändes. Oklart vilken av dem dock. Annars kan vi göra så här. Jag avfyrar mina robotar mot de första fyra målen. Och sen så... Sen så Pagan, sen så Halo. Kör. Vad är det som inte funkar? Varför vill den inte funka med mig? Se till att du har valt den skärmen där du har Harms. Ja, det har jag. Jag har liksom handoff, jag har valt allting. Allting... Ah, det var det som var problemet. Det var en annan grej. Shooter Magnum 275. Nu har du en till vänster också. Yes, jag blir... Det är en fiende kvar i luften. Shooter Magnum 250. SA-15 har gått aktivt också, men vi undviker dem. Jag tror jag har en tredje pjäs där också. Vi får se lite här hur var när den tänder. Picture is clean. Jag vet inte om det är samma pjäs jag redan skjutit på dock. Jag tror att den försvann dit. Är det samma pjäs eller inte? Oklart. Många SA-19 har tänt upp i alla fall på datalänken. Jag utgår från att den SA-19 ligger precis framför mig här, det är en jag har bekämpat. Jag skjuter mot två till. Ja, jag har också de två här. Jag vaktar med dem. Shooter, Magnum, 290. Shooter, Magnum, 275. Jag stiger och går i patrullbana. Shooter har slut på Harms och jag har visuellt planen för mig. Det finns ett tillräckligt fullgott distans där för att det inte ska vara ett problem. Fällstrafik, Dodge 3, Dodge bränsle, bränsle på approach. Någon bana, så vi får se när jag kommer fram. Nellis traffic, shooter final approach, bana 2-1 right, Nellis traffic. Nellis traffic, skip final approach, 2-1 right. Jag tror jag ser ett Viggenplan och två F-15 där framme, så lite crowded på right. Vill ni att jag går till left istället? Ja, går du vänster. Jag har fattat, shooter går 2-1 left. Nellis traffic, Colt 1 och 2 av bana. Nellis traffic, Dodge 3 final, 2-1 left. Nellis traffic, Springfield 1 off active, 2-1 right.